Jo, men det har varit fantastiskt roligt att vara med i Mästarnas. Få träffa alla de här idrottsmännen och kvinnorna och få lära känna dem. Men det har ju varit en otrolig härlig tid. Och det är inte ofta man får möjligheten att lära känna och träffa nya människor så här tajt under så lång tid då, där man vistas i samma hus under veckor då. Så att, det var väldigt, väldigt roligt. Inspirerande också att höra de andra människornas stories och höra bakgrunden och till framgångarna. Många har ju försakat mycket och fått kämpa väldigt, väldigt hårt för att uppnå det de har gjort. Och ofta ser man ju bara den här medaljen och glädjen när det går bra för dem, men kanske inte alls slit och alla motgångar på vägen dit. Känner du igen det någonting själv? Var det mycket du kände att du fick försaka för din karriärs skull? Ja, det är klart att man måste försöka en hel del för att nå toppen och man kunde kanske inte umgås med vänner och sådär lika mycket som alla andra och göra vad man ville, utan det var träningar varje dag redan som liten grabb då, så att, men det hade man igen många gånger om sen och man blev ju väldigt tajt med sina träningskompisar istället då och hade väldigt roligt med dem. Men det är klart att det är familj och barn och sådär när man nästan alltid var på träningsläger och tävlingar, det är klart att det var tufft och man fick försöka mycket tid med dem också. Har du någon kontakt med de andra deltagarna i Mästarnas mästare nu efter programmet är avslutat? Ja, jag har lite kontakt med vissa sådär, sociala medier så blir det så att man skickar något meddelande och Posa var jag tittade när han körde sitt sista race då i Gävle. Så att Maria Roth och jag pratar någon gång och sådär. Så att jo, lite kontakt har man. Så hoppas jag att vi ska ha någon återträff sen framöver där vi får träffas allihopa. Hur har det varit att gå så här länge då efter inspelningen och veta om hur det har gått men inte få berätta det? Ja, det har ju varit en ny upplevelse, erfarenhet. Ofta när man har varit med kanske i program och så där, då ofta många gånger så är det direkt sänt som Let's Dance exempelvis då, som jag var med 2007 och så där. Då såg ju alla hur det gick, men här har man ju skrivit på avtal, man har en tystnadsplikt, man får absolut inte säga någonting och ibland har det ju varit så där att man ville berätta, kanske dela med sig av vissa minnen och så där, men samtidigt så blir det ju också roligare för människor att liksom få se det här och inte veta hur det går innan då. Så det funkar bra. Men det är många som har försökt då att fiska fram information då. De är på en hela tiden då, släkt och vänner och sådär. Och du har inte berättat för någon av dina närmaste heller? Ja, jag har berättat för två stycken. Jag har berättat för min fru hur det gick och jag har berättat för en väldigt närstående vän har jag berättat då. Så att de två. Men det är två människor som är duktiga på att bevara hemligheter då, så att de har inte sagt ett ljud om heller då. Så att det är väl de enda som jag sagt det till. Men sen har jag bror, mamma och pappa, alla försöker hela tiden och frågar hur det går och de sitter där nervösa då på söndagarna när programmet sänds. Det här med att vara med i ett sånt här program, märker du, blir det någon skillnad kring fokus och uppmärksamhet kring dig som person att vara med i ett sånt här program? Alltid när man är med i ett program så märker man att folk vänder sig om mer och tisslar och tasslar och kommer fram och säger saker och oftast positiva saker då. Så det märker man ju, framförallt när det är ett program som sänds varje vecka så här under lång tid. Då blir det ju väldigt hypad och det här är ju ett av de programmen som har absolut mest tv-tittare av alla tv-program i Sverige. Så att det är stort fokus. Så det märker man, det är nästan hela tiden man kommer ut och lycka till och hoppas det går bra och hur gick det nu och sådär många. Så att det är mycket kommentarer. Vad var roligast med att vara med i programmet tyckte du? Ja, det var väl en kombination. Det var väldigt mycket som var roligt. Jag tycker det här med att umgås och få träffa de andra idrottarna och lära känna dem, det var väl kanske något av det roligaste. Och det hände ju roliga saker hela tiden. Saker man skrattade åt och fick dela med varandra. Mycket känslor, både uppleva mycket känslor tillsammans då. Och sen också få tävla och känna på den här tävlingsinstinkten som man inte har gjort på ett tag. Det var ju också väldigt roligt såklart. Hur viktig är en sån här tävling då jämfört med din aktiva karriär? Ja, jämför man med min aktiva karriär så är det såklart inte speciellt viktigt så då. Men när man är där och jag är en tävlingsmänniska, jag vill vinna när jag ställer upp i saker. Och det då, oavsett om det är en femkamp på Gröna Lund eller om det är Mästarnas mästare eller någonting, så vill man vinna. Och det är klart att det
Det hade jag som målsättning att åka dit och försöka göra mitt absoluta bästa och gå så långt som möjligt. Fanns det någon gång det blev dålig stämning för att det var så många vinnarskallar på samma ställe? Ja, det blev dålig stämning framförallt en gång då. Det var ju, vi hade en gren då där man skulle ha, det var en väldigt taktik och man ville att det liksom skulle bli, det blev inte triger då. Alla fick varsin spik, så skulle man slå på varandras spikar. Man fick ett slag var och så gick man runt och tills någon spik hade blivit nedslagen då. Och då var det mycket så här, varför slog du på min spik, sa någon, och du vet, och varför du skulle ha slagit på den eller den, och folk snackade ihop så här, men vi slår på den. Så var mycket taktik hur man låg poängmässigt också då. Så där blev det en del, det blev lite tjafs och intriger, och det kan ju kännas ganska larvigt så här, man snackar om att slå på varandras spikar, men det är tävlingsmänniskor, och där var mycket taktik och folk handlade om vilken som skulle gå vidare, vilken som skulle åka ut då.